2025 är det tänkt att 11 nya tunnelbanestationer ska öppna i Stockholm, bland annat den här i Stigbergsparken på Södermalm. Samtidigt kommer också 2 stationer att stängas. I den här videon tänkte jag titta på var de här stationerna kommer att öppnas och hur det kommer påverka dagens tunnelbanekarta. Det här är andra delen av tunnelbanans utveckling. De första stationerna som öppnar när tunnelbanan förlängs är troligen de 2 som öppnar i Järfälla kommun när blå linjen förlängs från Akalla. Först här i Barkarbystaden och sen även ner till Barkarby station. Det här beräknas stå klart ungefär 2024. Här där stationen ska byggas finns än så länge bara en skog, men här och ner mot Barkarby kommer det byggas cirka 14 000 bostäder. På den här kartan kan vi se var bostäder kommer byggas. Det mörkblå är detaljplanerad bebyggelse och de ljusblå är kommande. Det kan jämföras med de mörkgråa befintliga och de rosa som är under uppförande. Även ett sjukhus kommer att byggas vid Barkarby station. Vid Barkarby station kommer linjen sedan ansluta till pendeltåget. Även regionaltåg ska stanna här. Här kommer tunnelbanan kunna reducera pendeltid norrifrån exempelvis till Kista och Solna där det finns mycket arbetsplatser. En uppgång kommer också finnas i Väderstad centrum mellan villaområdet och industriområdet. Tanken är att industriområdet successivt omvandlas till bostadsområde. Nästa del som öppnar troligen året därpå, alltså 2025, är när tunnelbanan förlängs norrut härifrån Odenplan med 3 stationer i Solna. Det här blir den så kallade gula linjen. Gula linjen kommer först stanna i Hagastaden med uppgångar både på Stockholmssidan och på Solnasidan. Uppgången på Stockholmssidan blir här vid Torsplan. Samtidigt byggs också mycket bostäder på båda sidorna av kommungränsen. På Stockholmssidan bland annat de ökända Norra Tornen. På Solnasidan av Hagastaden får Karolinska sjukhuset en uppgång rakt in i entrén och en utanför. Även Karolinska institutet får en uppgång. Linjen går sedan vidare till Södra Hagalund. Södra Hagalund är lite av en avkrok idag. Det var länge diskussion om det skulle bli någon station här överhuvudtaget. Men det kommer att uppföras 2-3 000 nya bostäder. Och uppgången kommer att hamna här snart bakom mig. Det kommer även bli en uppgång i industriområdet här i närheten. Och så slutligen Arenastaden. Arenastaden är framförallt ett område med kontor, men även nybyggda Friends Arena och Mall of Scandinavia ligger här. Det är nästan exakt samma plats där Solna station ligger idag, så det kan vara lite förvirrande varför man inte valt samma namn. Den norra uppgången hamnar här bakom mig på Dalvägen med en kort promenad ner till Friends Arena och Mall of Scandinavia. Den södra uppgången kommer hamna i Hagalund, eller det som i dagligt tal kallas för Blåkulla. De nya stationerna på gul linje byggs under jord men relativt ytligt, så att när de kommer hit i Odenplan ska de kunna använda befintliga perrongen. Tanken är nämligen att tåget ska fortsätta ner på gröna linjens spår till Gullmarsplan. För mig låter det som att jag i så fall har förlängt grön linje snarare än att man har byggt en helt ny linje. Men man hade en omröstning där folk fick gå in och rösta på vilken färg de ville se på den nya linjen. Och den färg som folk valde var gul. Så för att inte förvirra för folk så att de tror att tåget stannar här vid Odenplan så fick man färga hela vägen ner till Gullmarsplan gul. Det hade givetvis varit enklare att göra de 3 nya stationerna gröna. Den kanske största logistiska förbättringen är den tredje delen av utbyggnaden och de stationer som byggs på Södermalm och i söderort. Den kommer ta lite längre tid att slutföra. Jag tror att man idag, 2018, beräknar vara klar 2026. Först och främst ska man dra vidare blå linje söderut från Blasieholmen under Saltsjön och upp på Södermalm. Den nya stationen kommer heta Sofia och kommer ligga i Stigbergsparken vid Folkungagatan i närheten av Ersta sjukhus ungefär. Det här är lite roligt för Sofia kommer nämligen ligga cirka 100 meter ner i marken. Och stämmer det så blir det här världens näst djupaste station. Bara slagen med knappt 6 meter av en station i Kievs tunnelbana i Ukraina. Det är kanske lite osvenskt, men skulle man inte kunna grävt lite djupare. Plattformen kommer också bara nås via snabbgående hissar eftersom rulltrappor skulle vara för långsamt och kräva flera delsträckor. Jämförelsevis är Östermalmstorgs norra uppgång 38 meter ner i marken, vilket kräver 2 långa rulltrappor idag. Sofia blir hela 100 meter, så snabba hissar blir enda lösningen.
Från Sofia kommer tåget gå vidare till Gullmarsplan som får en plattform under jord, även den rejält djupt ner, 70 meter, också bara med hissar upp till markplan. Det blir även en uppgång till Mårtensdal i Hammarby sjöstad. Blå linje kommer sedan fortsätta ner på dagens Hagsätra-linje och de 2 stationerna Globen och Enskede gård kommer då stängas och istället öppna en nybyggd station i slakthusområdet. Tanken är att slakteriverksamheten ska flytta härifrån ner till Farsta och att de gamla industrifastigheterna kommer att omvandlas till någon slags hippt område med butiker, klubbar, restauranger och bostäder. Den norra uppgången kommer att hamna närmare Globen än vad dagens station är och den södra uppgången kommer hamna närmare Tele2 Arena. I princip så ersätts station Globen av slakthusområdet medan Enskede gård stängs ner. Enskede gård är idag den station med minst antal påstigande på hela tunnelbanenätet. Om man tycker om doften av korv och rökt kött så kan jag verkligen rekommendera en promenad runt i slakthusområdet där det doftar korv hela tiden. Från slakthusområdet kommer tågen sedan fortsätta på grön linje mot Hagsätra och ansluta till den nuvarande stationen Sockenplan. Därför gör man även om Hagsätra-linjen till blå. Det geniala draget med det är nämligen att helt plötsligt kommer inte Hagsätra-grenen längre konkurrera med de övriga gröna linjerna om kapaciteten genom innerstan. Det finns ju idag 3 gröna linjer från Gullmarsplan och norrut som nu alltså bara blir 2. Det är troligen den kapaciteten som gul linje kommer att utnyttja istället. Så det här är helt klart en intressant förändring. Den fjärde förlängningen är en förgrening av blå linje med 4 nya stationer från nya station Sofia ut mot Nacka. Den första stationen blir Hammarby kanal med en uppgång här på Södermalmssidan vid Vintertullstorget på Katarina Bangata. Den andra stationen blir på andra sidan vattnet vid Hammarby sjöstad vid Tvärbanans station Luma. Det betyder alltså att perrongen kommer att hamna delvis under vattnet, precis som att jag vet att det finns en station i Helsingfors tunnelbana som gör. Härifrån fortsätter tunnelbanan in i Nacka kommun och först till Sickla där 2 entréer byggs. Den första med anslutning till Tvärbanan och Saltsjöbanan i ena änden. Den andra med uppgång i Sickla köpkvarter. Nästa station blir Järla med en uppgång norr om Värmdövägen. Då kommer det även bli möjlighet att byta här till Saltsjöbanans station Saltsjö-Järla. Slutstation blir sidan Nacka med en uppgång här mot Nacka Forum och en mot Stadsparken. Det kommer även bli en uppgång på norra sidan Värmdövägen. Det byggs även en bussterminal i Nacka samtidigt som tunnelbanan troligen kommer minska på trängseln på bussarna in mot innerstan och Slussen. Jag kan tycka att namnet på stationen Nacka borde vara Nacka Forum eller Nacka Centrum eller något liknande eftersom även Järla och Sickla ligger i Nacka kommun. Längs hela sträckningen Sickla-Järla-Nacka planeras en hel mängd, totalt 14 000 bostäder och nästan lika många arbetstillfällen. På den här kartan kan man se ungefär var ny bebyggelse kommer att ske. Och det är alltså de mörkgråa fälten som är ny bebyggelse och de bruna är befintliga. En annan liten lustifikation som Nacka kommun har slagit upp är de här stålfyrkanterna som vi ser bakom mig. Som en slags konstverk för att markera att här kommer tunnelbanan om 7 år. Det för oss fram till en framtida tunnelbanekarta som skulle se ut så här. Nu är antalet stationer uppe i 109 stycken. En majoritet av dem, 58 stycken, kommer att vara under jord eftersom alla nya stationer byggs under jord. Förutom gul linje så kommer grön linje som idag är längst att bli den kortaste linjen. Även om jag skulle få som jag vill att gul linje blir grön så kommer blå linje vara längst både i och med utbyggnaden och att Hagsätra-linjen blir blå. Ytterligare 2 kommuner, Järfälla och Nacka, kommer att ha tunnelbana och totalt kommer det nu finnas tunnelbana i 8 kommuner. En ytterligare utbyggnad är beslutad men inte påbörjad och det är en linje som ska byggas från Fridhemsplan på Kungsholmen ut i Älvsjö i söderort. Den ska påbörjas 2022 och beräknas stå klar cirka 2035. Men det är någonting jag tänker prata mer om i nästa video. Tack för att ni tog er tid att titta på den här videon. Jag hoppas att ni tycker det här var intressant. Gillar ni videon får ni gärna klicka på gilla-knappen, dela på sociala medier eller prenumerera på min kanal.